Välkomna till denna veckas produktionspodd som vi då har tillsammans med Carl David Pettersson på GKN Aerospace i Trollhättan. Och det är väl fortfarande så kanske att en del tänker, känner till Volvo Flygmotor mer. Och det är det gamla namnet. Jag har hittat GKN Aerospace nu i ganska många år. Ja. Och som ni säkert vet så gör GKN Aerospace, jobbar med flygindustri och man jobbar med rymdindustri, därav namnet. Och det betyder också att Carl David och GKN är jätteavancerade. Jag menar, jag har alltid upplevt att många av våra tankar så är, då accepteras de väldigt, väldigt tidigt, kanske först just av GKN. Berätta lite, Carl David, vad händer just nu när det gäller smart produktion och digitalisering? Just runt produktion så händer rätt så mycket runt just digitalisering. Det vi har rört oss snabbast är nog just runt visualisering av information för beslut. Alltså, är maskiner upp och går? Hur ser köer ut? Kanban-systemen blir digitala. Sensorer på maskiner kopplas upp. Så där gör vi en hel del då för att få mer robust produktion. Så här. Det vi också håller på med är att försöka göra samma sak på ingenjörssidan. Så vi försöker bygga ihop våra digitala trådar från kundkrav ner till de krav som vi då jobbar med ute i produktion. Och tillbaka igen. Vi vet hur produktionen funkar och hur bra våra kapabiliteter är. För komplexiteten ökar snabbt. Klarar vi av komplexiteten generellt sett? Jag tror att det är en av de stora utmaningarna. Och speciellt så om man går ifrån ett gammalt sätt att tänka som är mera dokumentbaserat kanske. Så de här digitala trådarna kräver att man får högre upplösning på kopplingar mellan informationselement som är objektsbaserat. Och det är ett stort steg i sig. Men sen när samma information ska användas i väldigt många olika sammanhang så ställer det väldigt stora krav på den, alltså dataarkitekturen i botten. Och det märker jag att vi är inte riktigt där vi borde vara kompetensmässigt. Vi är ett industriföretag, vi är inte ett IT-företag på det sättet. Så att, här har vi lite att jobba med. Men i och med att ni jobbar med krigsindustri, med militära flygplan och sånt där, så är ju säkerhetskraven jättestora. Och det kan vi berätta att det tog ju lite tid att koppla upp det här samtalet. Därför att ni har brandväggar som säkert är de mest avancerade i världen. Men det innebär ju också att ett sånt här samtal, det tar nästan 10 minuter, en kvart av strul innan vi är igång. Ja. Men så kan det vara. Ja. Hur ser du på situationen i världen idag när det gäller, liksom, om man ska driva en svensk industri som är väldigt uppkopplad, väldigt avancerad och som är ju tydlig koppling till de konflikter som pågår? Ja, alltså, man kan säga att alltså, kraven på informationssäkerhet har ökat jättemycket de sista 5 åren och ytterligare en snäpp upp de sista 2-3 åren. Och det drivs kanske mer utav de utvecklingsinitiativ som händer i närtid, kan man säga. Där finns det då en otrolig insikt om alltså behovet att skydda sig och kryptering och risk för olika typer av spionage och läckage. Och det kan ju röra sig allt om människor som är på fel ställe eller telefoner som används i fel situation eller mikrofoner som kan vara påslagna i en webb och dator som man inte riktigt har koll på. Sådär då. Så att det är inte bara skydda IT-miljön, det är också skydda fysiska datorytor och utrustning som vi har. Och då blir det mer komplext. Risken är att man får låsa alla dörrar och bara släppa in vissa människor. Och det funkar ju inte riktigt om man är en internationellt företag. Det finns ju alltid svårigheter med den sortens skydd. Så informationsskyddet i våra IT-utrustning måste ju få lyftas, så att säga, för annars blir det väldigt krångligt att bedriva verksamhet. Du, väldigt många industriföretag sysslar med massproduktion och man gör det man gör i väldigt stora serier och då pratar man om svart produktion och obemannade fabriker och sånt där. Ja. Ni gör ju allting egentligen i väldigt små serier. Ni håller på jättelänge med en viss komponent som ska upp i rymden. Svart produktion, är det överhuvudtaget ett begrepp hos er när man sysslar med få och väldigt avancerade prylar?
Ja, alltså det kan jag säga att det är. Sen hur långt vi har kommit. Vi var ju tillsammans på SKF och tittade. Där har man kommit väldigt långt. Att inte ha operatörer som påverkar produktionsflödena. Och ändå är det ju människor i fabriken då. Vi är inte riktigt där än. Men man kan ju säga liksom att om man automatiserar en tillverkningsprocess så får man ofta stabilare kvalitet. Men det tar rätt lång tid att komma dit. Man måste förstå processen, man måste tänka annorlunda. Om du har en människa som står vid en maskin och lyssnar och hör om det skrapar, om verktygen blir slöa, man har en chans att titta, så behöver man inte riktigt tänka på de här frågorna. Men om du vill köra 12 timmar utan en enda människa i fabriken, då behöver man ju istället för att optimera hastighet, kanske optimera robusthet, verktygen får inte gå sönder. Du vill vara säker på att du får samma resultat varje gång. Och det är ett annat sätt att jobba helt enkelt. Så den omställningen börjar komma, men vi har en bit kvar att gå. Sen har vi väldigt mycket sådana inspektionsprocesser också, som då behöver hänga med. Det räcker inte bara att göra detaljen, vi måste veta att den blir rätt också. Där gör vi en del också av automation, men det kräver då AI och det kräver att vi lär våra system hur man ska veta om en produkt är bra eller dålig. Och sånt där tar längre tid än vad man hade önskat. Vi har ju produktcykler på 20 år. Bilindustrin kanske har 7-8 år. Jag tror att vi får nog räkna med att nästa produktgeneration kan vi nog komma betydligt längre. Men du, det här är ju intressant. Alltså många utav era produkter håller ju väldigt länge. Jag har några gånger pratat om B-52, amerikanska Ja, bombflygplan, som ska bli 100 år gamla och som redan nu är 75 eller vad de nu är. När det gäller tidsserier och sånt där, big data, hur länge ska man samla data för en produkt? För vissa fel kanske inte dyker upp förrän efter 62 år. men vi är skyldiga att ha information tills produkterna inte används längre. Ja. Ett trafikflygplan, hur länge flyger det innan det skrotas? 30 år, 30-35 år ungefär. Det finns de som flyger längre och de som flyger kortare också, men det finns 747 och 737 som har flugit sedan 70-talet. Och de samlar ni data från trådlöst förstås, så att ni laddar ner data från motorer medan de är uppe över Atlanten eller? Ja, vi gör inte det, men våra kunder gör det. På militära sidan gör vi det, kan man säga, för hur planen används då. Och det betyder att ni kan prediktera fel när planen är i luften, så att säga. Den informationen som vi samlar runt produkterna handlar ju om hur de är konstruerade, hur de är tillverkade och all information runt tillverkningen. Och den informationen måste också sparas under då, så länge som produkterna används, kan man säga. Det har ju en viss utmaning då. Tidigare så var det papper och pärmar och går man över digitalt så måste ju de digitala formaten vara möjliga och långtidsarkivera och hämta upp om 40 år. Det går naturligtvis att uppdatera format löpande och sådär om man vill. Men det är någonting man måste tänka till på i alla fall. Jätteintressant, väldigt trevligt att prata med dig som alltid.